Hallå allihopa! Holidayflowergirl här. Ja, vad ska jag säga? Rakt genom golvet. Jag kunde inte ta riktigt golv där. Jag hade klart en fälla. Barbie, gå inte för långt!
lager. Tomma såna. Oj. Barbie, du ska hoppa. Skadad av en dörr. Kom igen. Okej, Barbie, om du kan samarbeta med mig så vore det bra. Thank you.
Det här var en gång slut. Good job. That's another level complete. Ses nästa video. Let's go get the Emerald Scarab. Hej då allihopa.